Förlåt, jag vill bara... Jag har Tourettes. Sveriges bästa stad i Göteborg! Okej, okay, nu är det upp till er att bevisa vad ni gjorde av. Så att världen kan se att ni är mycket bättre än alla andra, okej? Okay? Och du, exakt. Du får inte, nej jag vill inte ha ditt nummer, nej. Du får inte tappa den telefonen ikväll, för det, du ska... Det går alldeles, nej, men du kan ju tappa, gå ut och dricka folk, annars så går du bara åt hem. Lägg upp det här på YouTube ikväll, så vet alla vad Stockholm handlar om. Och jag lovar er, jag kommer låta er vara för resten av kvällen. Jag kommer inte säga skit, men det är nu vi ska stå upp, okej? Okay?